En vanlig fråga är vilket medel jag har till en specifik sjukdom eller problem. Klassisk homeopati behandlar individen, inte vad sjukdomen heter. Man ger medel efter vilka symptom som råder hos just den individen. Man ger ett medel i taget. Självklart är vissa medel mer vanliga vid vissa sjukdomar på grund av att de har det symptom som ofta visar sig i just den åkomman. En individ kan vara frusen, en annan varm. Allt som särskiljer och utmärker från det normala är av stor vikt. Modaliteterna, alltså vad som förbättrar eller försämrar för individen, kan skilja och är viktiga vid val av medel. Avvikande symptom som normalt inte hör till diagnosen värderas starkt. En gång gjordes ett försök på juverinflammation hos kor för att se effekten på homeopatiska medel. Man använde ett enda medel och gav till alla kor med mastit oavsett symptom. Resultatet blev givetvis inte bra. Det finns ett 50-tal medel listade under inflammation i juver. Först och främst bör minst alla de medel vara med i en sådan typ av bevisning, där en utbildad klassisk homeopat väljer medel. Sådana försök har lyckligtvis också gjorts med bättre resultat. Medlen skiljer sig alltid åt i till exempel mastit beroende på om det kom fort, sakta, eventuell orsak, vilken sida det sitter på, om det är hårt, varmt, ömt, missfärgat. Man ser även till mjölkens kvalitet och allt som kan avvika från det normala. Samt allmäntillståndet, sjukhistoria och så vidare för att få en hel bild. Allt för att avgöra vilket medel och vilken potens som ska ges. Man kan alltså inte ta grannens medel för samma problem. Klassisk homeopati fungerar inte så. Man måste alltid se till hela individens specifika symptombild för att hitta rätt. Fungerar grannens medel har du en lyckträff, men du vet inte varför. Visste du att flera homeopatiska medel har enskilt upp till 2000 symptom? Samma medel kan användas för olika hälsoproblem. Generella symptom innehåller många medel. Hosta, 157 stycken. Diarré, 535 medel. Det finns tusentals homeopatiska medel. En klassisk homeopat kan inte säga vilket medel du ska ge till en viss sjukdom utan att först göra sin utredning. Vi har inte ett medel för en sjukdom, ett annat medel för en annan sjukdom. Vi har alltid många medel att utgå ifrån. Du har nu fått svaret på din fråga. Klassisk homeopati är vetenskaplig och ska användas med respekt och kunskap.